märke. Men det är bara de här kvar. Det får med. Det får fast. Nej, Theo får inte klippa. Är tatueringarna trasiga? Nej. Vem är det där då? Rovi. Mhm. Vart är Bramo då? Ramon. Jag vill ha med det. Jag vill lite. Får se. Jag vill den. Vem är det där då? Lise. Ska du ha han igen? Men då. Det är Sally. Ja, kolla, det var hon ju. Det blir Sally. Fröken Blinkers och Sally. Så. Det blir Sally. Mm. Och nej. Den blir så. Den blir så kan. Nej, men det där är inte Blisse. Den blir så där. Ta och ropa på Ramon. Jag vill inte ropa på Bramo. Bramo! Är du? Nej. Varför? Inte Bramo. Varför? Inte Bramo. Okej. Bramo tyst. Mm. Francisco! Nej. Borta Macke. Macken! Macke. Tv-rummet. Mm. Mamma. Mamma. Mm. Där. Jag ser. Olika. Jag sätter fast upp planen. Nej, nu ser jag detta till. Mm. Bära. Nej. Nej. Så, nu sitter flygplanet fast. Bramo! Nej. Bära. Bärgan. Sally. Sally vill nöra. Sally vill nöra. Bramo! Nej. Sally vill nöra. Snöre, jag har ingen snöre. Nära. Det här är tejp. Där. Där. Till att bara sitta fast. Det är bättre om du sätter den på kanten så här. Så ja. Och så tar du den på andra kanten. Här. Ja, ja. Bra.